Jag har haft mina upp- och nedgångar. Min beskärda del av medsittning och PPK. Det har gjort mig till den jag är idag. Nu står jag här framför er. Det ni ser är en kropp formad till perfektion. En lever skapt för att trotsa kemins lagar. Och ett sinne starkt nog för att bemästra den mest episka preklin. Who can say where the road goes?